Hej och välkommen till ännu en video! Nu är det äntligen dags för er att se vad som händer. Jag har någonting att avslöja för att ni har säkert sett att Malin har ju lämnat mig. Så att det här är min nya pojkvän faktiskt. Johan heter han. Hallå igen. Oj, blir du så stressad med vatten och grejer. Det här är första gången han gör liksom entré på YouTube. Så han är lite stressad, det gör det till gubben. Jag måste visa rummet, det är faktiskt riktigt, riktigt nice. Mot det första. För er som inte redan följer med på Instagram. Hade ni följt med på Instagram hade ni kunnat följt med varenda dag här i Thailand. För vi har faktiskt inte gjort så mycket om jag ska vara helt ärlig. Vi har försökt ta det lite lugnt och det är någonting jag behöver träna på eftersom när vi jobbar med YouTube så blir det extremt mycket. Ah, jag orkar inte ens berätta. Nu ska vi börja med badrummet. Här har vi då badrummet och jag vet inte, har jag hunnit bli brun eller? Är det någon som tycker att jag blir brun? Tömma upp videon om ni tycker att jag blir brun. Ah, så är det samma. Ja, det är väl inte så mycket att se här inne egentligen. Och här kommer vi ut i El Grande sovrum där som sagt var min nya flickvän ligger. Han kommer ni att se mycket av. Not. Här har vi balkongen. Ni ska få se vilken grymt fin innergård det är här. Så det här är våran view. Här kan man ligga på dagarna och chilla. Vi brukar oftast ligga ner vid stranden. Det känns ändå som man vill vara vid stranden men ändå är så här. Så att nu är det dags att ta reda på lite äventyr. Och det sjuka att Johan berättade nyss att det finns en trampolinpark inte långt därifrån. Det stämmer. Så att... Ja, det är bara att vi måste åka dit. Jag måste nästan, eller? Ja. Alltså ni måste också få se en trampolinpark i Thailand och Johan. Ja. Du vet, eftersom du och jag reser tillsammans så måste du följa med mig. Ja, jag vet. Jag har fått att det är så. Vi kommer kolla om vi kan göra typ en bakutvåld. Det kommer inte bli värsta så här superlånga. Vi åker dit, kollar hur det ser ut. Vi har ingen aning hur det ser ut på en trampolinpark i Thailand. Så jag tycker vi drar iväg på en gång. Okej. Vi ska bara fixa lite snabbt så... All right, vi är ju trots allt i Thailand. Och då vet ni vad som gäller. Det är... tuk-tuk man måste åka, så vi ska ta en sån här tuk-tuk. Åka bort mot trampolinparken så måste vi kolla hur det ser ut. Jag är lite nyfiken på hur det kommer att se ut alltså. Skagen, kan det vara så att han har jordens snyggaste växelspak? Absolut. Eller hur? Ja. Kap. All right, nu är vi äntligen framme. Det är lite mindre, men det är faktiskt super nice. Ifall man nu är här och vill liksom komma iväg och hoppa lite grann, då har man i alla fall en liten park här. Så ni ser, vi har lite så aktivitetsområde här. De har faktiskt en bag som vi måste testa. De har faktiskt en foam pit också. Så att Skagen, det kan nog bli så att vi kommer försöka... hitta på något. En framåtvolt ute i foamet måste du göra på riktigt. Sen dessutom har jag en massa andra grejer. Här borta har ni typ som ni typ någon klätterborg-grej. Det finns massa så arkadspel där ute. Och sen hade vi en supercool grej. Jag vet inte ens vad det där är för någonting. Men vi ska kolla in det där sen också. Okej, Skagen, här har de. Det här är deras performance-trampoliner som de har i bagen. Kan vi få se någonting innan jag börjar lära er? Nu vill publiken se det här. Tror någon att Skagen kommer lyckas? Lämna en kommentar nu. Ja eller nej? Kommer han landa på nacken kanske? I alla fall blir det jättebra Skagen. Om du landar på nacken nu, wow! Då kan vi åka till Thailand igen snart. Kom igen, du får se. Hoppa. Det här ser ju bra ut. Okej, en kullerbytta ut där då. Kan vi se det? En kullerbytta ut i gropen. Jo, kom igen nu. Oh! All right, jag tror att vi har lite lektioner med Skagen att göra framöver. Kommer du ur där Skagen? Ja, jag tror att han ligger på botten i den där gropen. Okej, som ni redan ser, vi hoppar några sekunder off cam. Det är väldigt varmt, men du har ju varit extremt mycket i Thailand. Och du vet att det är en väldigt, väldigt varm säsong just nu. Överhuvudtaget är det varmare än det brukar vara. Det är jättevarmt ändå. Så att, jag tror inte att vi kommer bli jättelångrandiga här inne i alla fall. Vi drar bort till foampitten, för den vill jag faktiskt se dig komma ur. Det kan bli en brottningsmatch. Du vill se mig komma ur den? Jag vill se dig om du kommer komma ur. Skagen, nu är det dags. Nu vill vi se en ordentlig framåtvåld. Kom igen nu. Ta lite sats ut i gropen. Där kan du landa hur mjukt som helst. Kom igen nu. Fixar du framåtvolten, du behöver inte ställa den ens. Du behöver inte ens landa på fötterna. Då är det jag som bjuder på middag idag. Ja, det gillar vi. Åh, nu håller vi tummarna. Nej, det där godkänner jag fan inte. Sen så jag klippte precis, så det är 10 minuter sedan. Han har fortfarande inte kommit upp. Där har vi honom. Välkommen upp Johan. Ja, och så som ni ser på mig så det är fortfarande grymt varmt. Men jag måste faktiskt erkänna, du har ju varit på Bounce. Erkänna att trampolinerna inte var... De var bättre än jag trodde, ja, eller hur? Så att är ni här i Phuket, i Patong, Young Ceylon, översta våningen nära Bion så ligger det här. Jag kommer lägga länken i beskrivningen så att ni kan hitta hit också. Så att ni kan komma hit och testa den i deras park. Du får en chans till, annars är det du som betalar min middag, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Tack och lov så är det så billigt här så det går hur bra som helst. Japp, kör vi, kom igen! Nu har han den. Oj!
faktiskt på foten också. Ja, jag är stolt över den där alltså. Det är bättre än jag trodde. Så att, men som sagt, det är otroligt varmt idag. Det har varit varmt hela, alltså vi har inte gått och varit på stranden eller någonting, så att... Alltså den där är mycket bättre än vad jag hade förväntat mig. Alltså jag är över... Jag tänkte först att jag ska känna på en singel, sen känna en dubbel. Jag hade lätt dubblat den där. Det är dock så varmt här inne, kära vänner. Jag tror att vi går ner till det andra här och kollar vad som finns. För det är för varmt. Ah. Här har vi typ så här den sjukaste Ninja Warrior-banan jag tror att jag har sett. Ja, det är rätt episkt. Tyvärr så får vi inte plats. Nej. Det kan vara det. Vi är lite för stora för det. Ja, lite. Ja. So, by the way, this is the owner, super polite guy. If you see him here, tell you you come from Thomas and Malin. Så nu, jag vet inte ens, jag har inte riktigt förstått vad vi ska göra det. Vi kör. Du får gå först. Det är bara att köra. Oh my. Vänta. Oh lord. Oh. Alltså jag tror inte ni fattar. Jag håller på att trilla. Oh Jesus Christ. Det kan vara det sjukaste. Men vad är det här? Jag vet inte. Va? Snurrande tunnel. Känner du att du har snurrat klart eller? Ja. Oh tack. Vi ska klara av att äta efter det här också. Det här var det sjukaste jag har varit med. Vad är det här? Oh my god, so dizzy. Alltså det där var det sjukaste, vad är det där för grej? Jag tror att de har någon liknande på Grönan, har de inte det? Ja, det där tempot. Nej, det där var ju riksgalet. Du ser, han är, de tar safety precautions för viruset. Very good, very good. Så att alla måste ha sina handskar så det inte blir massa... Nu är Thailand väldigt säkert mot typ Sverige, så att... Nu ska vi i alla fall in här, Mirror Maze, så att... Det ser ut, ja det är rakt fram här tror jag bara. Ja, det är bara går rätt på här nu tror jag. Men här. All right, eller vänta, jag kommer. All right, nu kör vi. Oh, gick det precis? Alltså, ser det? Var man än tittar så ser det liksom ut som att man går rakt fram. Alltså, nej. Ser det? Alltså allting, gå bara, vågar du ha händerna längs med sidan och bara gå? Nej, då smäller det till. Jaha. Men va? Här då? Oh man. Alltså det är på riktigt, Johan, på riktigt, säg till mig på riktigt, det är inget fake. Det går inte att hitta ut nu. Ja, det här kanske var det sista ni ser av mig och Johan. Vi är fortfarande kvar här. Jaha. Men va? Det här var bra. Det här var jättebra. Det här var grymt. Och kolla, så tittar man dit så bara, där är ut ser ut som. Men det är inte ut. Nej. Jag är ute. Va? Vad? Här är jag. Ja men hofta, tack för den. Alltså ser det ut som man är där, men jag kan inte... Det ser ut som man är... Hallå? Nu tror jag att jag är... Nej. Oh Jesus Christ. Woo! Men alltså det är så varmt idag, på riktigt, det är helt sjukt. Jag var så nära på att gå in i väggen flera gånger där inne så att... tack och lov så slapp vi smälla in i näsan. Nu ägaren älskar oss, han tycker han bara, den här grejen måste ni testa. Så det är typ så här, man sitter i den här och sen åker man typ berg- och dalbana. Jag vet inte riktigt om vi kommer kunna filma där inne, men vi återkommer så fort vi är klara, helt enkelt. Så kommer vi ett utlåtande vad det är för någonting. Alltså jag blir nästan orolig, så värsta säkerheten. Say bye bye. Hey, bye bye. See you tomorrow. Ja, det är sitt. All right, okay, bye bye. Thank you for watching my channel. Här har ni liksom, här är liksom som någon sorts joystick. Jag fattar inte riktigt. Måste vi styra? Eller? Ingen aning. Alltså jag har verkligen ingen aning vad som sker nu. Vart vi hamnar. Jag saknar ord. Alltså, jag vet inte vad som händer riktigt. Ser ni hur mycket vi är svettas? Alltså, det är verkligen rinner på våra kroppar. Nu... hallå? Ja, nu kommer de. Jag trodde de hade glömt bort oss. Wow! We're upside down. Alltså ser ni hur svettig jag är på riktigt? Det är helt galet. All right! Alltså kolla på Johan. Ser ni hans leende? Det här var kul. Visst var det skönt? Kom iväg lite grann och hoppa, inte bara ligga på stranden. Nu har inte ni fått sett så mycket av det. Men som sagt, det här semestern var till för att komma iväg.
och få försöka göra så lite som möjligt. För att varenda gång vi är på semester så slutar det med att man gör liksom så här 10 videos på en semester. Och då är det faktiskt nästan bara jobb. Så att Johans jobb har varit att försöka hålla mig lugn. Ja. Det har gått hyfsat, va? Ja, tycker jag. Ja. Och som sagt, det här var riktigt kul. Och han berättade även att de håller på att öppna en ny park på ett jättecoolt ställe. Och de hade ju värsta sån här, du vet, sliden som hoppade ner i vattnet. Alltså såg du, det såg... Det var värsta vattenlandet med park och hopp och... Alltså, det måste vi komma tillbaka till. Så vill ni se en sån video, tryck då för guds skull på tummen upp. Och har du inte prenumererat på kanalen... Har jag prenumererat på kanalen? Ja, men det lär göra det. För annars kommer Johan hem till er. Nej, det gör ni inte. All right, så där fick ni hänga med oss i några timmar under dagen när vi har gjort. Så nu ska jag försöka återgå till att chilla lite grann. Tills vi ses nästa gång får ni ha det så himla grymt gött. Snart är jag hemma igen och då är allt on track igen. Vi får se hur det går med hela coronapsykoserna och allting. Hur lätt det blir att filma och så vidare. Men vi ses snart igen. Tusen tack som alltid för att ni kollar på våra videos. Då finns det bara en sak kvar. Notifikationsvinnarna. Vill vi ha notifikationer trycker vi på tummen upp. Ring klockan på. Vi prenumererar på kanalen så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej.